Och så försvinner röken, ser man alla snurrar. Alltså, det ser så jävla fult ut. Använd vloggen. Alltså, vi är liksom ett kugghjul. Bara jobbar. Ja, ni måste köra åt rätt håll allihopa. Alla samma håll? Nej, det, ni två längst ner ska ju köra åt ett håll. Ja, så, ja, så blir det att det är motsatt håll för alla. Ja, men då blir det ändå fel håll för en person. Vänta, skåp det också, Magnus. Au! Vad fan var det? Bilen bredvid brann. Är det våran plan? Alltså, fatta om du spelar in när vi snurrar och sen sprängs vi också. Det är döds, bara flyger alla ner på gatan. Det var exakt det jag gjorde. Och då spelar du in det? Ja. Vi hittar ett gängkrig. Okej, vi kör runt tills det blir dag. Marcus, jag är hårig. Är du hårig? Du är väl såhär så gurun i bakgrunden. Han tittar på stjärnorna. Ska vi gå in här? Jag ska bara kolla om det är ljus. Första discogolv här inne. Så kör vi. Vi måste göra det perfekt. Ja, men det är ingen här. Ingen tycker det är kul. Och så kör vi så blir jag så här, 1, 2, 3 och så kör vi nästa position bara. Ställer vi. Fan, vi kan stå så nära varandra. Alla in, alla ut, alla in. Ja, nej, vi står och ställer er så här i line bredvid varandra. ABB, yeah! Nu kan vi köra! Jimmy, andra hållet! Eller... Vänta. Men du, alla är ju samma då? Nej, alla ska vara olika håll. Yeah, André, är Danne ja. Rätt? Jimmy måste vara andra hållet. Fast det är asvårt åt det här hållet. Jag fastnar ibland. Ja, vad fan, vi går till något annat eller? Ja, jag går runt så här tåg och bringar peace liksom. Ja, varför kan jag inte skjuta för? Oh, wow! Det är lugnt, det var en granat. Jag kan inte öppna dörren. Det är lugnt, det var en granat. Ja, kan man öppna dörren, man? Ja, men visst det. Alltså, vi kommer ut och bara... Vad är våran bil? Ja, vad är våran bil? Och det är en vän där borta, vi går till den. Kom hit allihopa, vad är bilen? Du måste skära bilen innan vi kan lägga in. Vi försöker lägga in en sån här främlingsbil. Jag kan inte skära den. Vad fan? Jag verkar säga hår. Det har varit i alla gängkrig, de är typ här borta någonstans. Det finns inget sånt ställe där liksom alla är som det är på den andra kartan. Ja, vi ställer oss på det taket. Ja, vi kan inte ställa på hennes tak liksom. Ja, yeah, baby. Matbort där liksom. Hoppa och typ. Jag vet inte hur man kan göra det. Fan, lyckas. Så det går alltså. Vi kan inte bara köra online så här då. Så vi övar på hur det går. Ah, jag drog! Nej, han välter bilen. Vi måste få upp den. Så det känns som att den här bilen kommer klara det. Okej, okay, vi kör. Ja, vi kör här. Taktiken. Taktiken. Ja, jag är med. Ja. Ah, vad fan har han på med? Okej, okay, ställer du en vevan då? Okay, ja, det är inte bilen. Nu har han tröttnat, vi tar efter det nu. Okej, let's go! Följ efter honom. Vad gör han? Vad gör du, Jimmy? Nej! Jag ser bara ännu mycket rolig. Ska du be han då? Kugguldansen. Nu kommer en bil tillbaka. Ja, det var kom tillbaka. Nej, what, jag dog? Jag dog. Alla dog! Vad fan?
börja med double V-fort. Jag bara börjar aslångt därifrån. Vad fan får vi välja om du gör? Jaha, jag börjar vid dig bara för att jag trodde att du började där du skulle. Han tar alla våra kastskott. Hela man plan i kras. Vi kör fotboll. Aj, vi kör fotboll. Jag sparkar på en jävla papperskorg. Alltså jag vet inte om ni ser den. Fotboll ur Jimmys perspektiv. En sport där man sparkar på en jävla papperskorg som andra kanske inte kan se. In a world. Har de ändrat? Jag låter alls väldigt vackert. Jag har lite putteplanta bara. Är ni redo, guys? Okej, work it! Work it! Let's go, let's go, let's go! Let's go, let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Åh, datorer. Okej, okay, vi gör en show på dem här då. Våra show, let's go! Let's go, let's go, show! Show! Kom igen då! Let's go! Show! Jag blev typ rädd. Jag kommer tillbaka på mål. Jag vill se våran show, tror jag. They'll be back. No, they're gonna kill us. Oh shit. Nej. What? Keep the show together, man. Keep the show together. Vi måste göra vårt nästa nummer. Okej, jag vill stå i rad. Ja, såhär. Give it together, man. Oh shit. Keep the show together, man. Vem är det som börjar? Marcus. Han är sämst. Jimmy! Nej! My god! Vi var på huset! Alla stannade och kanske vi bara stannade. Enjoy av värsta showen då. Okej. Okay. Nu då. Det kommer komma en bil bakom. Det kommer. Det kommer, det kommer, det kommer! Det kommer, det kommer! Det kommer, det kommer! Keep my cool! Vänta, keep så här. Nej, save the game together, man. Våra datorer. Varför ligger det en brinnande bil i K? Vi kommer vinna. Ah, skjut mig inte, fan jag är asdöd. Skjut mig inte, asdöd. Jag var ju asdöd. Jag sköt fan för tjugo.